Vado all'opera. Oh, io ti sjunger lite italiano. Okay, so the winner is. Ska det här vara ett eget till alla? Nej, känner jag. Jag tror han visar hur vi ska göra. Så ska nog vi också göra. Då vill jag att någon här bara förklarar. Vem tror du kommer vinna, Lovisa? Jag tror du kommer vinna. Jag tror jag kommer förlora. Jag hoppas det. Jag hoppas att du förlorar. Mm. Pastagenerna ska tala. Oj, oh, beautiful. Du såg det, det stod ju. Det var text. Jag hade helt klart varit en fusil om jag hade varit en pasta. Det är sån där. Det är liksom rund och god. Finns det olika färger också? Virvelvind. Vad skulle du varit, Josefin? Alltså jag tror också att jag är en liten skruv. Eller en sån här, vad heter det? Finns det inte? Fusilioni. En stor jävla skruv. Men vadå, är du en sån skruv? Ja, det finns sån här. Lovisa. Eller bara de här. Jag hade varit en lång, smal pasta. Spaghetti heter det. Linguini. Så nu tar vi, alltså vitlöksdoft, det är det bästa jag vet. Vita kläder körs helt bättre. Jag hade kunnat ha en hudkräm med vitlöksdoft och bara lukta lite sådär kanske. Stopp, för mycket. Vi har precis åkat skolbitarna. Pinoli. Bill, tror att du kommer göra godare pesto än Lovis? Hallå. Men nu kollar du hur mycket man har i. 3. Iniziamo. Okay. Hur går det, Bianca? Oh my god, alltså. Så, jag har ju inga muskler. Ah, bips. Like this. Good. Oh. Ah. Now, here. Okay. Bra. Good. Ah, du fick okej. Betto. Basilico. Okay. Like this. Oj, shit. Han var inte stormig. Jag säger vilken. Oh. Han skakar på huvudet. Känsla. Han snåter till och med då. Min är jättegosig. Ja. Min är inte törr. Nej, min är inte törr, men han är så mycket gosigare. Exakt. Alltså. Jag har liksom ingenting i mig. Jag gör så hårt jag kan. Ja. Jag tror att han har det. Ja, varför? Jag tror att det är mycket salt i mig. Jag med. Och smaka bara salt på. Okay, who is the best? Can you show us who's the best? The best. Oj, ytterst lite. Inne för salt. Men jag får oliva i. Så salt. No. Jättemycket salt. No, okay. Here, come here. This one. Den är bättre. Oh yeah. Better. Okay, the winner. Yes. Yes. Too much. Yes. In mine. Yes. Mm. Okay, so the winner is. She. Thank you. The winner. Yes. No. He decides. The winner is. The fight. No. No. The winner is. Winner is. Jobba.